Just nu är det Black Week på jaktejakt.se. Fynda termisk optik från Hick Mikro. Upp till 20% rabatt på Lynx Pro, Falcon och Stellar. Hick Mikro, se världen på ett nytt sätt. Jag och Video-Viktor har begett oss till norra Jämtland för att jaga älg. Och vi är på anrika marker i Ströms Vattudal. Halvvägs upp här till Jämtland så möttes vi av nysnö. Ett ordentligt snöfall som gör att vi kommer få jobba i det här fantastiska landskapet. Välkommen, det här kommer bli episkt. Om bara några minuter så släpps hundarna och vi har en fantastisk, krispig, solig dag framför oss. Det här underbara passet som vi har fått är en kraftledningsgata med bra utsikt åt båda hållen. Ordentligt kuperat, bra kulfång, bra sikt. Ingenting kan gå fel. Vi har stått här en kvart nu ungefär och hundarna är släppta och redan har första skottet gått av och hundföraren har skjutit en kviga. Han har sett ordentligt med spår i såten här nu så det här båda gott. Det kan bli rock'n'roll idag. Nu är det dags för en turkaffe och sen kommer det fullkomligt spruta ut älgar. Ja, nu är det upptag där nere i kraftlinan precis 1 kilometer bort ungefär. Vi har en passkytt 1 kilometer ner i linan så vi får hoppas det går ut till Maria där nere. Eller till oss. Nej, det där med kaffet verkar inte funka. Nu har hundarna sprungit långt bort så nu provar vi göra en turbrasa istället. Okej hörni, turkaffet funkade inte, turbrasan funkade inte. Men nu är det dags för turlunch och jag har hört rykten om att en av norra Europas bästa kockar är här för att fixa lunch till oss idag. Så vi hoppas på att det blir bra. Här har vi den asiatiska wrappen med grillad konfiterad vildsvinsbog, sojamajonnäs, en kålsallad med sambal och lime och lite koriander på toppen. Pass på! Matkoman och lugnet infinner sig. Nu är det dags för såt nummer 2. 3 hundar i den här såten. Nu blir det rock'n'roll. Turmössa. Turkaffe, turchoklad och turbrasa samtidigt. Nu kan inget stoppa oss. Och de sa precis på radion att det rörs någonting här inne precis innanför i tätningarna. Får hoppas att det kommer ut. Ja,
det är träkastare. Det drog rakt bortåt. Skit också. Ja, nu har vi brutit den här jaktdagen. Det var otroligt spännande. Mycket älgar på benen. Det var ingenting för mig, men min plastgranne Roland fick skjuta en älg. Nu ska vi ta hand om den här och flå den och sen ska vi laga lite middag. Imorgon väntar nya äventyr. Idag har vi en riktigt fantastisk krispig morgon. Det är 12 minusgrader. Det kommer strålande solsken. Och vi har färska älgspår i såten. Det dröjde bara 5 minuter innan det var upptag. Det är på väg rakt mot oss. Ser ut som. Fast fortfarande 2 kilometer kvar ungefär. Så vi står och väntar här och ser vad som händer. Älgjakt är lite väntans spel. Men plötsligt så händer det. Då gäller det att vara redo. Det är ganska bra vind. Det blåser ditåt. Och upptaget kommer härifrån. Så det känns okej faktiskt. Bra grejer. Okej. Älgen och hundarna har dragit i helt fel riktning. Så här på det här passet står vi väldigt off. Men det gör verkligen ingenting. För att vi har en lunch snart att se fram emot. Ja, vi har precis fått rapport från jaktledaren om att älgarna troligen har lämnat såten. Så att han gav oss tydliga kommandon att njuta av solen och ta en kopp kaffe. Så det tänker jag göra. Skål. Då bryter vi. Då är det dags för lunch. Dagens höjdpunkt kanske. Vi får se. Till dagens jaktlunch ska vi servera älgdill och det är otroligt passande för att vi är ute på älgjakt. Det finns 1000 olika recept av älgdill och man kan såklart förbereda hela grytan dagen innan. Men ska man ha den riktigt bra, då ska man dela upp den lite steg för steg och det är så jag ska visa att man kan göra idag. Det jag har förberett inför den här lunchen är att jag har förkokt köttet. Och här kan man verkligen rensa sin frysbox. Jag har hittat älgfransyska, lite bogkött och sånt. Sånt som man verkligen hittar längst ner i frysboxen som man vill bli av med. Ner med din kastrull med vatten, dillstjälkar, lök och kryddpeppar. Så får det koka i 4 timmar. Det ser supermört. Sen plockar vi upp det här och skär i bitar när det har svalnat. För då blir de lite elegantare. Om man skär rått kött i bitar så blir de sällan fyrkantiga. Så vad vi har här är älgköttet, en buljong. Jag har förkokt lite potatis här också och gjort lite syltlökar. Resten gör vi på plats. Yes, nu har vattnet och den här buljongen från köttet kokat upp. Vi tog i morot och purjolök som får koka med några minuter. Moroten börjar bli mjuk. Innan vi tar i kött, potatis och dill så ska vi smaka upp den här såsen och reda av den så att den blir 100% klar. Sen får köttet och potatisen helt enkelt värmas upp bara i den härliga såsen. För att smaka upp en dillköttsås vill vi balansera mellan ättika och socker. Mormor kommer bli förbannad. Men jag kommer även ha med i lite pepparrot och citron också för att göra det lite mer spännande. Nu när det kokar så drar vi i ättikan. Man vill ha dillkött ganska sötsyrligt så man vill ha ganska mycket ättika och socker. För att få den perfekta balansen. Och så kör vi redningen för att få den lagom tjock. Det ska vara lite mittemellan en soppa och grytan. När man kör en sån här one pot only då får man ju liksom
Får man försöka ha den i en lagom konsistens. Det ska ätas med sked men ändå inte vara för lös liksom. Då har vi riven pepparrot. Oj, det var inte så snyggt. Och lite citronskal. Så då är det dags att smaka av. Kolla att syran och sötman och sältan är bra. Grymt gott. Lite mer salt bara. Det blir faktiskt fingott. Sötman och syran var helt perfekt. Här blir nice. Nu är det bara dillen kvar. Det vill man ha så sent som möjligt så att den behåller färgen och är riktigt härligt grön. Det blir fullt här. Kommer behövas. Vi är 12 hungriga jägare till lunch. Så, då var det klart. Ska vi bara lägga upp lite snyggt och garnera med lite mer dill och lite med inkokta lökarna. Här har vi den. Älgdill, lite lätt modern twist, lite mer perfektion än vanligt. Framförallt smaksatt med lite pepparrot och citron. Nu ska vi äta upp det här och sen ska vi då göra älg igen. Hej på er! Albin från Fiskejournalen här. Vi vet att många av ni som tittar på Jakt i Jakt tycker också om att fiska. Så därför tänkte jag berätta att just nu har vi Black Week-kampanj på fiskejournalen.se. Vi har sänkt priset med upp till 84% på över 7000 produkter. Så letar du efter julklappar till kidsen eller vill du bara fylla på fiskegarderoben, då är det faktiskt rätt bra läge att gå in på fiskejournalen.se just nu och göra höstens klipp. Skitfiska på er. Och nu tillbaks till jaktfilmen. Okej, då är vi framme vid pass igen. Och det här är ett helt fantastiskt pass. Man ser fan 500 meter åt alla olika håll. Vi står här uppe på berget och känns som att vi har stenkoll på hela marken här nu. Ingenting ska få passera obemärkt här. Det känns hett här. Det känns riktigt hett. Ja, det var på just det här passet vår vän Roland sköt igår. Så det känns ju som att det här är en naturlig väg för älgarna att ta när de blir jagade av hunden. Vi får hoppas att det blir en favorit i repris. Okej, nu har vi upptag. Och det är en hund på väg. Rakt på väg hitåt. Ungefär 600 meter bort där. Så nu gör vi oss redo. Ja, det var på väg hitåt. Den var uppe på höjden precis framför oss på 300 meter ungefär. Vi hörde det knakade och brakade i skogen där, men vi såg ingenting. Sen vände den över ungefär 600 meter bort. Vi får hoppas att den antingen kommer tillbaka eller går till någon annan passkytt. Fan, det är så otroligt spännande när man ser på pejlen att hunden är på väg hit. Man hör hur det börjar braka och knaka i skogen. Man vet att när som helst kan allt hända. Det är häftigt. Wow. Det är häftigt. För alla era nyblivna jägare som inte testar på det här med älgjakt uppe i Norrland. Det är lite så här det sprutar inte ljud till höger och vänster. Det
Det kan handla om att man kan sitta timmar, dagar, veckor eller år och vänta på det perfekta tillfället. Helt plötsligt så brakar det lös och man kan få vara med om sitt livsjakt. Och det är det som gör det så otroligt spännande. Sen kan man ju se det här väldigt mycket som en naturupplevelse också. Det är fantastisk gemenskap, fantastisk natur och en hel del frisk luft. Det är inte fy skam det heller. Okej hörni, nu är det ståndskall där nere, 700 meter härifrån ungefär. Vi har inte hört någonting än för vinden ligger lite fel och det är väldigt tjock skog och mycket snö. Men det har stått still ett bra tag nu. Så vi ska ner, möta upp hundföraren och så går vi tillsammans smyga in på det här ståndskallet och se vad det är för någonting. Ja, nu har vi ungefär 400 meter kvar i den riktningen. Perfekt vind. Nu går vi på. Björn. Björn. Vi har smugit på det här ståndskallet ungefär 30 minuter och när vi var inne på ungefär 25 meter då visade det sig att det var en björn vi smög på. Och nu återstår det att koppla hunden då. Vad säger vi? Blir det lätt? Ja, får vi se. Vad är det för en hund? Kolaberg Stig heter han. Okej. Jonathan Bogren Örebro som är. Jävligt bra jobbat. Ja, det var kul. Ja. Spännande. Otroligt. Vilken jävla upplevelse. Alltså. Ja. Jäklar. Du som är lite mer expert än mig, vad var det för någon björn? Expert är jag inte, men det är en stor björn. Det är en stor björn? Ja, det håller jag med om. Huvudet var enormt alltså. 200 plus är det alla gånger. Härligt. Ännu mer spännande. Ja, nu vilken fantastisk avslutning på den här jaktresan. Helt otroligt spännande. Mycket mer spännande än så här blir det inte. Tack så mycket för att ni har kollat. Tack för att ni hängde med på det här äventyret. Nu ska jag tillbaka till Roslagen. Vi ses nästa gång.